Hej och välkomna tillbaka till en ny kanal. Vi håller på att göra jättestora slime. Ja, vi har nästan använt hela halva Panduro-slim. Och här är en del av det. Och sen har jag här. Och hon har också massor. Så, ja. Hon sa det och jag hade fullt med henne. Därför. Hon har Okej, så det här är så himla... Tänk när det här blir klart då. Och så sätter jag ihop det där. Mycket linsvätska. Alltså, Oh my god, det här är jättenice. jag tar bara lite sånt här, jag lovar. Nej. Häll till mig. Stopp. Fast jag har ju massor där, jag bara. Men, Nej. Det fick jag på min strumpa, jag och... Nu fattar inte hur mycket alltså hon jag har. hade ju fulla här, ja. Det här är jättenice. Det ser ut som jag är... Som att du har kissat på mig. Okej, men jag fixar det här sen. Nu ska jag fortsätta med att blanda det här. Det börjar. Mycket linsvätska. Jag menar lite. Oj, vad det här blev tungt nu. Oh my god. Arm. Går det bra? Ger ju ont. Och det är bra om man just tar i så här. Nu ska jag lägga ihop det där. Alltså det är så stort. Ikväll måste någon massera min arm. Eller kanske inte behöver. Nu ska jag äta. Gud, så här. Alltså ser du? Titta här nu. Nu ska jag vara. Det där ser ut som marshmallow. Alltså smält marshmallow. Eller så fint. Det här är jättestort. Jag vet inte om ni ser. Men... Ja, det kanske ser jättelitet ut, men det är skitstort. Oh shit, min arm. Oj. Okej. Går det bra? Vänta, får jag känna? Men det är ju redan. Okej, det kanske inte är så himla bra slime. Men du kan ändå häva ut och sen ta jättemycket linsvätska. Jag ska bara... Nej. Det var skitnära. Du fattar inte hur mycket jag fick här. Alltså det här är så nice. Jag tror att det här ska inte funka så jag fixar det. Alltså ni som har Panduro slim eller något annat då. Ta det. Vi tog också Ta lite mycket. Du behöver inte ta jättelite. Vi tog ju också Panduro clear lim. Glue eller vad man ska säga. Okej, det är fortfarande väldigt stickigt, men det gör inget. Så ta en liten bit. Titta, så här brukar våra slime se ut ibland. Det här är mitt andra. Och så här, det kommer bli skitstort och jag kommer visa det. Så ni får se. Jag kommer inte visa. Jag kommer visa. Om ni är spända att se. Första bubblan som kom. Jag gjorde så här, så kom det en bubbla. Då kom det en stor bubbla här. Oj, det var här på baksidan.
ska ta bort härifrån. Alltså det här är verkligen så nice. Vänta, får jag känna? Hör du? Nu häller jag ut det här. Det måste vara lite mer fluffigt, va? Shit my god. Jag ska bara hålla på det lite. Och sen kan jag hälla ut. Titta här, vänta. Den här kommer att bli så fin, Tindra. Jag kommer visa, jag lovar. Om ni vill. Ja, det vill de säkert. Kan man säga. Lalalala. Vänta, jag kan göra så här. Så att man ser mer. Här har vi ett slang som kan göra så att vi får bort på händerna. Ska jag ösa på linsvätska? Mm. Bara lite, va? Ja. Tindra, det här är jättenice. Det här är nog det bästa jag har gjort i mitt liv. Mitt med. Roligt, det är slime. Ja. Titta hur snabb jag var! Jag fick ingenting kvar! Ni såg inte. Men jag fick hela slimet på mitt knä. Men jag fick ändå bort allting. Såg du hur snabb jag var? Eller Jag hade full här. Du skulle bara... Skynda in att det blir hårstrån. Oj, jag fick en. Nu snart så börjar det. Får ta i. Det bara rinner ner där. Jag bara... Titta! Och titta! Nu börjar det. Sluta fastna på mina händer. Den vill ju inte. Nej, inte min tröja också. Skynda dig som jag gjorde. Nej. Du har fått det på strumpan, byxorna och tröjan. Lyckodon. Jag tror den skulle vara en bra och rolig dag. Men det är ju det eftersom att du har ett stort slime som du håller på med. Jag får inte armarna. Ska jag hjälpa dig? Nej. Mer linsvätska, va? Eller? Jag tar och lånar den här. Ja, sen kan du ta linsvätska på händerna. Okej, nu ska jag göra en bubbla. Men, dumma. Alltså jag fick inte ens i och det blev en stor bubbla. Vad ska jag? Nej, om vi... Eller nej, vi behöver inte blanda ihop dem för jag ska ta färgen nu, ja. Okej. Eller ska vi göra det? Men, dumma, där är min favorittröja. Vad sa du? Det var jag sa fan. Jag vet inte vad jag ska ha för färg. Antingen blå, grön eller gul. Jag tar grön. Alltså jag tar grön på alla mina slimer nästan. Så att jag tar någon annan. Ja, men jag tar rosa. Fast då tar jag ju röd och då blir det ju rosa. Jag börjar med ljus. Alltså det här är så kul och jag är stort. Shit. Alltså jag som tog så mycket och sen tittar man här. Det var bara pyttelite rosa. Jag ska göra till stort. Jag ska göra till slime. Till stort slime. Nej, inte så stort om man... Ja. Oj. Det var ett ganska stort slime. Titta. Ja, nu kommer jag bli glad. Jätteglad. Oh my god. Jag lånar den här. Den är jättehärlig.
Okej, nu håller jag på att göra ett ganska stort slime, inte mellanslime. Ska prova. Ska du prova att ta linsvätska? Jag vill bara prova. Okej, sådär. Sen linsvätska som tusan. Okej, vet jag vad jag ska gå så att jag tar med rakkläder. Mer rakkläder. Oj, man ser inte dig till det. Man måste ju kunna se det lite i alla fall. Så, nu ser man det ännu mer. Så här ser det ut för mig. Mycket linsvätska. Oh my god. Nu går jag och sätter upp. Titta! Nu har jag sett. Men min mamma kommer ändå hem sent. Nice. Så här ser det ut och jag har havit på lite här. Yes, nu börjar det bara bli. Twinkle, twinkle, little star. Oh, vad cute. Jag tar ut sen. Alltså det här, det är så stort. Vad ska du göra? Ska jag liksom... Jag måste bara känna lite på den. Min är så stickig. Men det är nice. Alltså jag önskar att ni kunde känna på det här. Wow. Voila. Det gick inte så bra med förresten. Lite i alla fall. Jag har en skitfin tröja på mig. Och sen håller jag på att leka med slime. Vänta. Alltså om man bara gör lite så här. Och sen här nu. Den crunchar liksom då. Fick du bort det mesta eller? Mm. Oj. Voilà. Jag tror att du står och filmar. Ah, ja.
visa mitt stora slime. Nej. Nej, inte än. Jag ska bara fixa. Det här är ju skitstort, det här slimet som jag har. Den här tog i ännu större slime. Mitt slime då. Wow. Mitt slime då? Wow. Här nu. Här är. Nej. Här då. Här då. Vänta lite, har det runnit? Alltså, det här, jag önskar att ni fick känna på våra slime. Vänta, nu ska jag göra en bubbla. Oj, vad liten. Det här är det bästa som har hänt mig i mitt slime-liv. Här nu. Nej, det var genomskinligt. Okej, nu ska jag ta en liten bit bara. Alltså det här är liksom en 1/5 av det här slimet. Och det är ju liksom stort. Kanske inte ser ut som att det är så stort, men visst är det här stort. Oh my god! Jag tänkte inte ens göra en bubbla. Jag tänkte göra... Vänta. Så här är bara. Nu ska jag ta upp mina armar så att det inte händer så som det hände för dig. Jag skulle ha gjort det. Varför sitter det kvar slimet? För att det sätter sig i tyget. För alltid? Nej. Inte om man tvättar det. Ta det här. Jag vill inte att mamma ska veta det här. Släng den bara i tvätten då. Men hon tar ju ut den i tvätten. Ja, men som att hon kollar så här jättenoga. Nu är det så här säkert fastna. Va? Kommer det här gå bort om man tvättar det? Jag tror det. För jag hade någonting som var värre än det där och jag tror det gick bort det gick bort ganska mycket på tvätten och sen när man tvättade en gång till då var det bra. Jag tror att jag avslutar den här. Hej då!